Jag heter Karina Tennfors och jobbar på Länsstyrelsen Västmanland. Jag jobbar med invasiva akvatiska arter och en stor del i mitt arbete är sjögullen och sjögullsbekämpningen. Det här är växtsättet för sjögullen. Det vi ser är de här långa rankorna som kan växa ner till 3 meter djup. Det som är klassiskt för sjögullen är att de är väldigt, väldigt tunna och väldigt, väldigt många. Vilket gör att simmar du i dem så är det stor risk att fastna. Det är också väldigt lätt för motorer att fastna i de här och trassla in sig. Varje sån här liten växtdel kan flytta vidare och bilda ett nytt bestånd. Vilket gör att den lätt sprider sig. Man kan lätt förväxla sjögull med gul näckros. Men den skiljer sig på några tydliga ställen. Blommorna är mycket mindre och skörare än vad gul näckros är. Tittar vi på bladen så är de mindre till storleken. Uppifrån kan man även se den vågiga kanten som sjögullen har, som gul näckros saknar. Kommer man så pass nära att man kan vända på bladen så ser man även att sjögullen har röda prickar på hela undersidan. De här saknar gul näckros som är helt gröna. Och har man ett litet bestånd utanför sin bostad, om man gör som jag och plockar upp de här delarna eller plockar en blomma och ger bort till någon, så är det väldigt viktigt att man lägger dem på marken och låter dem torka. För då finns det ingen risk att de sprider sig. Släpper man dem däremot i vattnet, då bygger vi ett nytt bestånd. Så vi lägger dem här på land. Vill du veta mer om hur du kan minska spridningen av sjögull kan du kontakta din länsstyrelse eller Mälarens vattenvårdsförbund. Om du hittar sjögull är det bra om du rapporterar det på invasivaarter.nu eller rappen.nu. Det här var en film från Länsstyrelsen i Västmanlands län i samarbete med Havs- och vattenmyndigheten.